då blir ju, alltså kön blir en väldig förenkling också. Verkligen. Det är så väldigt många olika typer av människor. Som, det är en aspekt. Men som definieras hela vår liksom, värld. Du blir en ung vd-kvinna. Liksom. Och så bara kvinna. Jaha. Mm. alltså, och fortfarande ska jag säga. Jag föreläser en del. Mm. Och det händer fortfarande trots att jag har varit vd på världens största PR-byrå. Att jag gjort en turnaround. Att jag sitter i ett gängstyrelser. Jag kan fortsätta. Så fortfarande jag får föreläsningsförfrågningar så kan epitetet vara en inspirerande PR-tjej. Alltså man hade aldrig sagt det om en kille som har gjort de sakerna som jag har gjort. Nej. Då hade du varit en så här framgångsrik ultra-entreprenör. Alltså. Nej men just att man har det tjej också på slutet. Så här, ja. Jag skulle vilja ha en kille. Nej. Förundrad när jag kom till det. Det är så här, du kan vara extremt transparent. Men det verkar inte som att folk fjärmar sig från dig ändå. Nej. Och det är en sån här balansgång som jag själv inte riktigt vet. Vad, alltså jag skulle inte, även fast det finns saker som jag skriver ibland. Mm. Här, och då känner jag lite grann att folk tar distans. Mm. För man ska inte vara så liksom öppen och ute med liksom vad man känner och vad man, hur man mår och såna här saker. Och där känner jag, där, jag vet inte hur du har, alltså hur har du lyckats klara den balansgången? Liksom? Känner du att folk har fjärmat sig från dig? Vet? Eller? Jag känner ju att jag provocerar vissa. Mm. Ja. Ja, absolut. Alltså, det är ju kopplat till det här med identitet också. Så vi pratar om alltså att det är någonting som jag tänker väldigt mycket på. Och det är ju dessutom någonting som jag är proffs på. Mm. Så därför blir det väldigt intressant. Alltså när jag har gått runt de här dagarna och inte haft en tydlig hisspitch för mig själv. Alltså det är egentligen ganska humoristiskt eftersom det är det som jag är en av de bästa i Sverige på. Men det är det sättet du är skomakarens egna barn. Ja, men också för att jag liksom inte, jag känner inte att jag har landat i så här, är det viktigt för mig? Är det en del av den här nya friheten att ingen kan definiera mig? Så är det eftersträvansvärt för mig? Alltså vad är det som gör att jag inte förtydligar mig? Det är någon slags längtan efter att inte kunna bli intresserad i ett fack. Känns det fritt då? Eller är det... Ja, det känns det. Men samtidigt så blir det också lite krångligt. Men hur är du? Alltså jag menar när du förklarar det, det här är jag bäst, bland de bästa i Sverige på sådana saker. Så hur kommer man fram till det då? Att man är det? Ja. Är det att andra säger det eller känner man någonstans att det här är jag bäst på? Alltså det är ju för att man har jobbat så mycket mer och sett resultat. Mm. Ja. Men då väljer du att inte använda de processerna på dig själv? Nej men det är det jag inte har gjort och det är det jag inte riktigt förstår. Nej. Eller det jag funderar kring. Mm. Vad det är. Men jag har reagerat några gånger på senaste på de som just har blivit provocerade kring så här, ja men vad gör du nu? Säg det med en mening. Och det är ju exakt det man jobbar med när man jobbar med fler eller budskapsarbete, att så här, få ner något komplext till en mening. Och jag bara, jag är fri. Eller har du en halvtimme? Eller bara så här, helt sjuka svar liksom, som att jag så här, jag men absolut inte vill bli vara enkel att placera i fack liksom. I mina, så här, när jag jobbar så med en engagemangsmodell som heter 1-9-90. Mm. Det finns en stående konflikt mellan, inom varje område så finns det ett och de är så här, de är jättenördiga på det ämnet. Det är ju jättekomplext. Och därför är de inte så värst kommunikativa. Så har vi niorna. De plockar upp så här godbitarna. Och omformulerar det så att det blir underhållning. Eller förståeligt för andra människor. Mm. Så man skulle kunna säga. Liksom, när det gäller kring dig själv. Så har du gått ifrån att vara en nia till att bli en etta. Eller. Så att jag begriper det. I min
liksom. Fast, nej men alltså, och jag tror inte att jag vet än. Jag skulle gärna vilja att du avancerar. Men jag tror kanske att det är att, alltså jag var ju Linda vaccin lika med PR. Ja. Under så många år. Och också så, här, så småningom efter ett tag så blev det ju så här, den framgångsrika unga tjejen. Mm. Alltså väldigt, väldigt så här, tabart och tydligt. Och jag tror att man känner efter ett tag att så här, det blir en sån banalisering av en som människa. Mm. Alltså varje människa är komplex. Och har ju liksom massa olika åsikter, intressen, tankar, måenden. Så jag tror att det kanske är en motreaktion mot min tidigare väldigt ensidiga identitet som hade med prestation att göra och yrke. Och även kanske lite mot det som jag har jobbat med. Mm. Att, så här, att allting förenklas. Mm. Så när du skrev om de här intervjuerna så skrev du så här. Ja, det ska jag. Nej, men då skrev du ju så här, jag vill träffa människor och prata om saker som vi inte är säkra på för att alla är så säkra. Ja. Och jag tror att det är där vi har mötts någonstans, att vi båda har en längtan efter det som inte är förenklat. Och PR-yrket handlar ju väldigt mycket om att förenkla. Och det behövs ju verkligen. Och det är ju jättemånga som betalar jättemycket pengar för, och jag förstår det. Men personligen så kan man ju känna en aversion mot att allting blir så förenklat. Mm, absolut. Och det gäller då även mig själv. Att så här, jag känner att jag har varit otroligt förenklad. Mm. Inför andra, men kanske också inför mig själv. Att så här, jag har bara fokuserat på jobb till exempel. Mm. Jag gissar att det är en motreaktion mot en värld där man lägger mycket av sin tid på som förtydligande och förenklande istället för, som jag läste ju filosofi till exempel, när jag kom hem från min resa. Alltså där känns det ju tvärtom. Alltså att man så här, okej, det finns ingen sanning, eller finns det en sanning? Eller alltså, det är verkligen så här motsats mot PR, ska jag säga. Mm. Jag kan bli våldsamt irriterad när jag pratar med kunder och man vill liksom göra framförallt mätning. Mm. Vill göra mätning till någonting som är så här, ja, men det ska vara liksom en blinkande gubbe som då fattar vi. Mm. Men när man själv liksom är så här, är ni inte intresserad av att veta varför? Ja. Jag kan spendera en timme och bara prata om den här lilla grejen. Ja. Men det finns det inget intresse för. Och det där kan vara fruktansvärt frustrerande. Det är liksom, alltså man vill väl ha kopior som gör att man kan få sin bonus. Ja, precis. Det är ju så. Det är min. Vanity Matrix liksom. Man vill bara säga, Ja, eller så här, okej. Nu har jag lyckats. Mm. Och de blir ofta väldigt trubbiga. Men det är bättre med kopior än inte. Men ingen vill lära. Men de är också förenklade. Ja, det håller jag med. Mm. Ja. Folk vill liksom ha många views och många likes. Mm. Och många visits. Mm. Och sen så är det liksom, alltså efter det så är det, då får man inte prata om det. Det finns jättemycket spännande man kan mäta nu. Liksom. Mm. Bara som det finns en sån sajt som heter Crystal Knows. Man kan gå in och så får man en förklaring om vem man är. Mm. Sånt gillar jag. Den omformulerar sig. Vad baseras på? Jag tror att det är Watsons API, alltså det här AI-et. Som då går in och så läser den. Den läste, för jag gjorde Watsons och den här. Och de sa ungefär samma sak. Så därför tror jag att det är Watson som ligger till grund för den här också. Men de går in och så analyserar de vem man är utifrån så här emotionell liksom, perspektiv. Mm. Vad man delar för någonting, vad man skrivit för någonting och sådana saker. Och de är ganska spot on vad gäller, så här, för de gör mailmallar utav det. Så de tar in all information de kan hitta om dig. Och så kan jag då skriva in ditt namn, så här, om jag vill mejla till Linda Vaccin, så här, då kan jag gå in där och så föreslå dem, så här borde du ta kontakt med henne, de här orden bör du använda. Alltså tonalitet, alltihopa. Oj. Mm. Kort mejl eller långt mejl, vill du att man
lägger liksom fluffet först eller ska det vara rakt pang på liksom. Mm-hmm. Så nu har inte jag varit inne där och sökt. På mig? Nej. Ja, ditt liv var väldigt intressant. För jag har ju då en sådär som är så här vd-mailande. Där jag är så här, okej, ingen punkt, ingenting. Liksom. Och en del som är så här, när jag skriver mina reflekterade texter kring livet som är. Så att, ja, det ska bli intressant. Men publicerar du alla de texterna som du, alltså om du känner för en text som bara så här, eller finns det någonting du sparar? Det finns absolut texter som jag inte har publicerat. Alltså, jag har alltid skrivit. Förutom när jag jobbade som allra andra mest. Mm. Då varken läste eller skrev jag. Nej, men så det finns texter som jag inte publicerar. Jag tror min riktlinje där är så här. Du tog upp verket, jag är väldigt öppen med mig själv och hur jag mår. Det är att när jag känner mig helt trygg med någonting själv. Så kan jag möta omvärlden i det. Mm. Förstår du vad jag menar då? Ja, jag tror det. Eller, jag vet inte, för mig så det är lite samma sak. Mm. Fast ibland så gör jag så här, när jag trycker publish så ångrar jag mig efterhand. För att jag har liksom publicerat någonting som är lite för djupt. Ja, eller kanske lite för färskt. Ja. Brukar ofta vara, tycker jag. Att så här, alltså jag har ju skrivit om övergrepp, jag har ju skrivit om sorg, alltså jag har skrivit om väldigt mycket saker. Men det har inte varit precis när jag har mått som sämst i det. Nej. Utan när jag liksom har landat i det på något sätt. Alltså jag vet hur jag känner kring det här. Jag vet varför. Och liksom om någon vill fråga mig om det så får de gärna göra det. Liksom. Mm. Och anledningen att jag väljer dela med mig, det är för att jag vet hur jag mår dåligt. Och jag är absolut bergsäker på att man mår mindre dåligt om det är okej att må dåligt. Mm. Så jag tror att när jag berättar om jag mår så får det andra att må mindre dåligt. Mm. Eller börja gråta på plan. Ja. Ja. Fast, alltså, inte det en bra sak då? Just då kände jag det var otroligt pinsamt. Vad var det för text? Det var någon text du skrev om din pappa som du la upp på Facebook. Typ så här, slantion, klickade det. Vi blev utslängd ur ena plan så in i det andra. Och jag kände mig liksom lite halvstressad och sådär. Mm. Och så bara får man en så här, smäll på käften text. Mm. Och bara så här, sitter där. Jag tror ju fortfarande att det är någonting som leder till att du mår bättre i längden. För att då var det ju någonting hos dig som var obearbetat med din pappa. Absolut. Ja. Så det handlar ju aldrig om mig. Att du blir ledsen för min skull. Nej. Så empatisk. Så funkar det. Och då är det ju ändå så här att jag delade med mig kanske får dig att så här, oj då, det här var fortfarande sårigt. Ja. Jag kanske måste liksom jobba lite mer eller blicka in lite mer kring det här. Så att jag tror liksom ändå att så här, effekten blir ändå alltid positiv. Jo. Det blir ju det. Sen kan man skicka den vidare till mig. Det här måste du läsa. Och så kan vi börja prata också om de sakerna. För att du sätter ord på en känsla som man själv inte lyckats sätta ord på. Inte för att det är liksom, det är inte det att den har förenklat den känslan. Vi ska gå tillbaka till liksom PR-spåret. Utan det är liksom, ja, men nu har jag ett sätt att säga det här på. Så att folk förstår. Mm. Och det är ju, tror jag, det är ju skitviktigt med hela den sajten här, det projektet, att i och med de olika liksom, Katja skriver på sitt sätt, du skriver på ditt sätt, så här, det är de två som jag läser mest. Men då, vad som gör då att jag kan helt plötsligt säga, kan spara den fack så här, så om jag behöver uttrycka någonting så kan jag sedan använda det och så. Mm. Så. Men vår vision med Blubbenit är just att öppna människors rum, inre rum. Mm. Och alltså, vi har definierat framgång som att fler människor accepterar sina känslor som liksom, positiva verktyg i livet. Vi har ju en väldigt känsloförnekande
känsloförträngande, känslo, jag vet inte vad, men liksom kultur. Mm. Och jag tror liksom att de känslor skulle vara mer okej överlag, oavsett om de är positiva eller negativa, så skulle det inte bli så himla stor grej när man var deppig eller ledsen eller fick ångest. Eller, för att alla har det hela tiden. Mm. Liksom embracea känslorna lite mer. Ja, och det är ju skitsvårt. Alltså, speciellt som, så för mig så var jag, de första 16 åren av mitt liv så växte jag upp i en extrem machokultur liksom. Mm. Och att då har liksom att ens liksom knyta an till någon som helst känsla som inte var ilska eller rågarv. Liksom. Mm. Det var de två känslorna som var okej, accepterade. Och som det är för många killar, mm. tror jag. Som är inträngda i den super, super smala spektrat. Mm. Livsfarligt. Ja, definitivt. Och det är ju lite grann det som jag tycker är positivt med den här könsdiskussionen som kommer upp, alltså identitet och identifiera mm. sig med ett kön. Att då blir ju, alltså kön blir en väldig förenkling också. Verkligen. Det är så väldigt många olika typer av människor som, det är en aspekt, men som definieras hela vår liksom, värld. Du blir en ung vd-kvinna, liksom. Och så bara kvinna. Ja. Mm. Alltså, fortfarande ska jag säga, jag föreläser ju en del. Mm. Och det händer fortfarande, trots att jag har varit vd på världens största PR-byrå, att jag gjort en turnaround, att jag sitter i ett gängstyrelser. Jag kan fortsätta. Så fortfarande jag får föreläsningsförfrågningar så kan epitetet vara en inspirerande PR-tjej. Alltså man hade aldrig sagt det om en kille som har gjort de sakerna som jag har gjort. Nej. Då hade du varit en såhär framgångsrik ultraentreprenör. Så. Nej men just att man har en tjej också på slutet. Så här, ja. Jag skulle vilja ha en kille. Nej. Där finns det ju jätte, alltså som också har identitetsdiskussionen som liksom har kommit upp nu. Det är ju så här, ja, vad, alltså jag får in det i min filterbubbla på Facebook mer och mer. Som handlar just om det här att utgångspunkten, privilegier. Att förstå att man som man är, så många människor blir någonting. För att de är någonting utanför det här som är utgångspunkten för allting. Som man är vit till exempel. Mm. Då är man aldrig en vit man. Utan man Nej. Är bara en man. Mm. Och om man är svart, då är man alltid en svart man. Exakt. Och man är alltid kvinna. Mm. Man är PR-kvinna. Man är inte mm. PR-man. Nej, precis. Eller PR-geni. PR. Liksom. PR-geni-kvinna. Det där är jag sjukt osäker på. Vad är det, såhär, alltså, hur jag ska förhålla mig till det? Man, 35 år. 35 år, ja. Mm. Och... Hörs och syns ganska mycket. Absolut. Mm. Och håller inte käften, liksom. Nej. Och jag intervjuade en poet om just det. Mm. För då är det såhär, poesi i Sverige är ganska litet. Och det, är liksom, det finns utrymme för ett visst antal liksom, debutanter som tar plats liksom, varje år. Och just alltså det ansvaret att förhålla sig till då, hur mycket plats ska jag ta på de här poesiscenerna som finns när jag är vit man. Mm. Jag menar bara så intressant att höra det från hans perspektiv istället för vi som inte är utgångspunkten behöver ta mer plats. Mm. Vad hade han? Nej, han hade ingen lösning, utan det var bara liksom, jag försöker ta ansvar. Ja. Men sen så verkar han vara på den scenen då, men... Han tog ju bort hälften av sina engagemang. Men hur är den, alltså, känslan då? Alltså, för mig, det är ju det jag skulle vilja få ett hum om. Någonstans genom... de kommande åren, att få ett hum om att hur det är att inte vara, för jag har alltid varit då liksom, i varje given situation mm. har jag alltid tillhört en privilegierad liksom, sort mm. hur är det att inte vara det liksom, det där, jag har ingen tänker aning. Du nu egenskap av kvinna? Nej,
alltså, vad som helst liksom. Jag vet inte, du kanske inte sitter på det svaret. Du kanske får fråga många, men för jag har aldrig varit alltså, hur... utanför normen, det är det bara. Ja. Jag har varit utanför normen på några olika sätt. Alltså kvinna i näringslivet är ju ett sätt, men jag skulle säga det mer påtagliga var nog, jag växte upp i en frikyrklig familj. Under den tiden när Livets ord var som mest omskrivet som liksom det värsta som hade hänt på den här planeten. Så då som tonåring så kände man ju sig extremt utanför normen. Och liksom fick uppleva hur det var att vara föremål för skällsord och utfrysning och sådana saker. Dessutom för någonting som jag inte hade valt själv. Och min upplevelse är att man blir väldigt, väldigt ledsen. Och det känns väldigt orättvist. Men också att det blir en väldigt drivkraft. Mm. Och det tycker jag att man kan se också. Många som har möjlighet att ha kraft i kamp får ju liksom en väldigt kämpaglöd av att stå utanför normen. Så det är väldigt positiva. Men sen att liksom, jag är ju också svin privilegierad. Så jag tror att jag ändå är fel person att fråga. Gräva i det. Men kan ju börja där. Jo, absolut, absolut. Mm. Ja. Vad tänker du då? Nej, jag vet, alltså det enda jag vet är att jag inte vet. Nej. Och det är så här, jag tror jag aldrig kommer förstå det. Alltså du kommer förstå det om du ställer dig utanför normen. Ja. På någon punkt. Då kommer du förstå det. Alltså jag har upplevt det i små glimtar nu när jag liksom klev ur en given karriärsbana till exempel. Det är ju att kliva ur en norm. Alltså att inte fortsätta rakt framåt uppåt liksom. Jag har också upplevt lite glimtar av det genom att jag är 36 år, kvinna, singel, har inga barn. Mm. Då är man plötsligt utanför normen. Mm. Och sådär. Och de två sakerna som jag kan säga om de två sakerna, det är att man måste vara väldigt stark för att inte känna sig förminskad. När folk försöker liksom förstå mycket varför man inte är inom normen. Alltså det är ju så små frågor som gör att man förstår att man inte är inom den här lilla ramen liksom. Och just att så här, man måste ha väldigt inre styrka och väldigt landad för att inte bli påverkad. Mm. I sitt egen värld. Men det måste vara väldigt få människor som klarar det. Jag klarar inte det. Ja, det tror jag. Och jag tror att det är därför det är så otroligt tufft att vara utanför normen. Ja. Och vi kan inte sätta oss in i... Alltså som sagt, det här är så här små liksom... jag tror inte att vi kan sätta oss in i. Vi kan bara prata med sådana som lever konstant utanför normen. För där är ju, alltså, och läsa litteratur. Ja. Alltså, se teater. Alltså, sånt som vidgar ens känslomässiga perspektiv. Mm. Finns det någon bra teater? Ja, det tycker jag. Tycker det är svårt? Ja, det är svårt. Jag var på backstage på Dramaten. Mm. Och såg en pjäs, eller såg två pjäser inom kort. Och det var jättebra känslomässigt så här, tryck i dem. Men problemet var att de båda blev lite så här. De skulle ha varit lite för mycket så här message! Så att man blev, jag menar, det var jättebra. Jag hade bara kunnat fortsätta och inte haft något slut liksom. Och sen bara, nu är det klart. Nu är det slut. Men så skulle de ändå, du vet, så här, avsluta med en hiphop-låt. Och liksom så här, yo! Det var ghetto. Mm. Sen gick allt åt helvete. Men vi stod upp och vi på bom. Och man, nej, det behövs inte. Det var en bra känsla nu. Det...
Det tycker jag ofta blir på teater. Eller så ska det vara typ Hamlet. Mm. Men sen behöver det inte vara teater. Alltså så här, man kan ju hitta sin form. Men det jag menar är att så här, alltså när man läser en bok om någon som liksom lever utanför normen då, eller någon annan problemställning, då spenderar man ju ganska lång tid i den personens perspektiv. Mm. Och jag ser att det kanske är bästa sättet att komma närmare förståelse. Eller? Ja, eller jag vet inte. Jag säger med att jag inte läser böcker liksom. Nej. Jag har bara haft lite ljudböcker och lite sådana saker för att liksom komma tillbaka. Jag brukar läsa massa böcker. Mm. Men sen så, jag har sån extrem liksom, ja, rastlöshet. Mm. Så att få så mycket ostörd tid så att jag faktiskt kommer in i boken, då måste jag ha en vecka på liksom. Mm. Fast det tror jag har att göra delvis vad du jobbar med. Mm. Du processar ju så mycket information, eller hur? Mm. Alltså, efter jag slutade jobba på Edelman, så var ett av mina mål med den här långa resan att kunna läsa igen. Jag älskar att läsa. Men min hjärna var, den var körd. Mm. Alltså jag hade processat så mycket information så ofta, så länge, att jag hade liksom inte den förmågan att komma ner och liksom i en längre text, alltså skönlitteratur. Så det tog, jag började läsa ganska omgående, men det tog ungefär 6 månader innan jag så här sögs in i böckerna på samma sätt som jag gjorde innan jag hade fuckat hjärnan. Kändes det så alltså? Ja, ja. Alltså det här hade jag, så här, jag skrev ju ner så skriftliga mål. Och att, så här, att läsa som förr igen var ett av dem. Men kände du då att så här, compartments i hjärnan började öppnas efterhand? Eller? Det kändes som en läkning. Alltså typ som att, alltså man har ett sår och så till slut blir huden jämn och sen till slut blir den liksom, ärret försvinner liksom. Mm. Det känns som att hjärnan läkte. Men alltså det är ju hjärnstress. Alltså det är ju, alltså jag tror det är vi väldigt många som processar för mycket information för ofta. Mm. Facebookflödet. Allt. Ja. Alltså hur många artiklar läser du ytligt om dagen liksom? Mm. Men du läser dem ju fortfarande. Du går ändå in och alltså så här. Du är konstant processande. Mm. Eller hur? Absolut. Förutom när jag var på Bali för 2 år sedan. Mm. Då hade jag typ 4 dagar av, du vet den här, du var ju där också kort efter. Man är bara bang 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 bang. Gjorde så att jag skrev ner hela teorin om the index. Liksom. Mm. Det var bara 9 sidor på en halvtimme tror jag. Det bara rasade ur mig. Så att det är ju värdefullt. Mm. Men att våga ju ta den tiden, det är ju i princip omöjligt. För mig. På grund av massa rädslor. Ja, exakt. Mm. Och det är fakt. Det är fakt. Ja. Den här liksom, fan då så betala räkning, så det är, men det är liksom just nu så jag vet inte, ta gitarren och ställa mig och spela på gatan, det hade varit nice. Vad är det för rädsla då? Nej, alltså det är pengar, det är bara pengar tror jag, alltså det är så, man är rädd för att man ska liksom säga, nu har jag kämpat så mycket i så många år och jag har nog, Jag har gjort 5 stycken så här, projekt som jag är riktigt stolt över under alla de åren. Resten av projekten har varit liksom så här. Men kan man få ihop det att bara jobba med den typen av projekt? Eller bara jobba med sånt som den där. Nej, jag är extremt osäker på vad det är som kommer hända under de kom. För jag känner att om jag skulle byta bana helt och hållet så skulle jag lite grann. Liksom, då hade jag, det är 17 år av waste liksom. Och inte så här, för att inget av det jag har gjort de senaste 17 åren finns kvar. Alltså ingenting. Fast det där måste ju handla jättemycket med att du jobbar om din
jobba på din självbild och din, att värdera det du kan. Du kan, men alltså, det är ju sajter och texter och sånt där. Det, som alla, det finns ju ingenting som är kvar. Jag har inte byggt det. Jag har spenderat liksom över 35 000 timmar på saker som liksom inte finns längre. Men så kan man ju känna med PR också. Men ja, du har ju byggt ett skillset. Och det är ju det du har. Det finns någonting kvar. Och, ett rykte. Spännande, Åström. Men det jag försöker komma till, det är liksom, du gjorde det liksom. Det är bara så här, nu kör jag. Nu släpper jag. Ja. Ja, och alltså, jag hade ju också osäkerheter. Jag hade inte ärvt pengar som många tror, eftersom jag åkte på den här långa resan. Utan jag tog de pengar som jag hade sparat upp under min medeltid och brände alltihopa på en enda resa. Och hade inte ett spänn när jag kom hem. Och fick panik. Ja, det var Bali. Då började pengarna till slut. Och så här, shit, snart ska jag komma hem. Och jag har lovat mig själv att tacka nej till alla jobb. Och jag har aldrig frilansat. Och jag vet inte vad som ska hända nu. Och då skickade jag ett Facebook-meddelande till typ 20 gamla kollegor. För jag tänker så här, de som man har jobbat med, de vet ju exakt vad man är bra på. Så man behöver inte förklara eller sälja eller så här. Men hej, jag kommer hem i januari och jag kommer behöva tjäna pengar. Och ni vet ju vad jag kan. Och sen så tog det liksom ett par veckor och så hade jag uppdrag. När jag kom hem liksom. Och jag tror att det ska vara exakt samma sak för dig. Att så här, de relationer man har byggt upp. Alltså där man har visat vad man kan leverera och vad man kan bidra med. De försvinner ju inte. Nej. Och även om du kliver ur ett tag så är det ju åt så otroligt många som du känner eller har jobbat med som är kvar. Så du kan ju alltid säga, om du behöver komma in igen så kan du ju alltid göra det. Och alltså det är som så här, vissa gammaldags rekryterare sa ju till mig, var inte borta för länge. Alltså det där är inte känt överhuvudtaget. Nej. Det tror jag är en väldigt förlegad tid i alla fall. Jag tror snarare att det blir så här, han vågade eller hon vågade liksom kliva ur ett tag. Jag upplever att jag får mer respekt nu än innan. Så jag tror också att du har en väldigt särställning. Du är liksom, du är powerhouse liksom. Hur menar du då? Ja, men alltså, det är ju så som jag har sett på dig innan du tog det. Därför jag blev så här, om hon kan, kan jag. Ja. du är så som jag har sett det. Du är liksom en institution. Du är en, alltså, du har liksom ett jätterykte kring dig själv som är liksom att det är med Linda Maxi, hon klarar allt. Liksom. Så har jag upplevt dig. Ja. Fast liksom alla människor är människor. Och nog jobbar jag väldigt hårt för att bygga den bilden i och för sig. Och tillbaka till det här med känslorna som vi pratade om innan. Jag tror att jag blev kallt känslig när jag var tonåring, barn och tonåring och ungvuxen. Alltså som en så här återkommande. Och hemma hos oss så upplevde jag, inte nödvändigtvis att det var så, men jag upplevde det som ett skällsord. För det var väldigt så mycket, man biter ihop, man levererar, man får högsta betyg. Så att jag blev kallad känslig upplevde jag som så här, det var typ det sämsta. Så jag tror att, liksom, att det har varit så viktigt för mig att verka utåt som att så här, jag klarar allt. Det är för att jag blev kallad känslig så mycket när jag var, var ung. Och liksom att motbevisa det här. Men sanningen är ju att jag har haft supermycket styrka och supermycket skörhet hela tiden. Det är bara det att jag har valt att visa
en sida och sen så nu väljer jag kanske att visa mer av den andra. Ja. Men det är det jag menar, att så här, det var jätteläskigt att så här, öppna upp den fasaden brett. Alltså de som är mina vänner känner ju mig. Liksom. Men det som jag är förvånad och otroligt tacksam över är att jag känner, som sagt, att jag ändå fått av många ändå mer respekt. Jag känner inte liksom att det var negativt för min förmåga att tjäna pengar till exempel. Eller, jag tror att många av de rädslor som inte bara du har, utan som många har, är obefogade. Mm. Det är man hör det. Och ta steget är jävligt liksom, svårt. Mm. Ja. Och alltså, där tror jag liksom, alltså om inte det extrema som hade hände mig, så hade jag kanske inte vågat heller. Mm. Alltså det är bara det att så här, för mig blev känslan att min pappa, som var liksom min närmsta person och min bästa vän och alltihop, och odödlig. Alltså när jag fattade att han skulle dö, då var det så här, okej. Det var det värsta som skulle kunna hända mig. Mm. Och sen när det hade hänt och man ändå på något sätt andas, går upp i sängen, efter ett tag börjar sätta på sig läppstift, öppna en bok, då är det någonstans så här, okej, det värsta har redan hänt och jag överlevde. Alltså man blir otroligt orädd då. Mm. För så här, jag överlevde ju det. Ja, precis. Det värsta av allt. Det värsta. Det är det värsta av allt. Ja, för mig var det då. Kände mig knäigt lite åt andra. Men det, ja. Men det som är intressant, och återigen tillbaka till identitet, var att så här, när jag tog beslutet så var det inte svårt. För då var det så här, vad människor tycker, alltså allt som var liksom världsligt var inte nära mig. Jag tror att det är liksom nära liv, alltså när man får ett barn eller när någon man tycker om väldigt mycket får ett barn och när någon dör. Så man liksom är så här, alltså det är skarpaste lägena i livet, och då är det så här, då ser man blixtklart vad som är viktigt på riktigt. Liksom. Mm. Så då var ju inte beslutet svårt. Men sen har ju det här, den här identitetsgrejen då, ju liksom längre bort från döden. Man kommer inte och liksom, till slut måste ju livet normaliseras lite grann. Och då har man ju börjat känna det här med så här, vad andra tänker och hur andra ser på beslut man tar, och då blir man plötsligt medveten om det där igen. Och det, jag skrev en text om det, så att jag längtade tillbaka till dödens närhet. Mm. För det var en sån frihet i att så här, ha, ja, men bara så här, inte överhuvudtaget bry sig om hur man uppfattades. Mm. Jag önskar att jag alltid kunde vara så. Mm. Men så är det inte. Yes. Ja, så är det inte. Alltså du vet, jag var så mallig om jag kunde säga så här. Mm. Jag bryr mig inte. Folk gör ju det. Folk säger att jag bryr mig inte om vad de tycker. Ja, jag önskar det så, så mycket. Och liksom, on my good days, så är det så. Men jag har också de sköra dagarna, liksom. Och då så sipper det där in. Och jag hatar det. Men jag vet inte, jag tänker så här, så länge man är medveten om det så kanske man ändå så kan hålla det. Alltså det är många som går runt omedvetna och som styr sina prioriteringar och sina beslut utifrån vad andra tycker. Och inte ens ser det. Jag tänker att liksom, man i alla fall är medveten, så kan man ju såhär, förstår du vad jag menar? Då håller man det ändå ett steg ut. Alltså för vissa tror jag bara att det är helt internaliserat. Liksom.
att man tar in andras åsikter eller att man ljuger för sig själv och säger att man inte gör det? Både och kanske. Alltså att det bara går rakt in och att det undermedvetet påverkar ens val, okay. Beslut, prioriteringar, allt liksom i ens liv. Alltså att man lyssnar mer utåt än inåt. Vissa lär sig aldrig ens att lyssna. Nej. Jag känner mig jätteobekväm med de här tankarna. Är du? Ja. Men du vill ändå prata om det? Ja, absolut. Ja. Men det är väl lite det som är grejen. Alltså, är du obekväm för att du känner så här, att du vet inte om du är bra på att lyssna inåt, eller? Nej, alltså, jag tror också det har att göra med att jag... Så det har också att göra med så här, min syn på dig. Därför att i och med att jag upplever dig som en så väldigt stark person. Och så får man alltså det här att säga att man går omkring, att jag går omkring och ljuger för mig själv ibland, att jag är lite, försöker vara lite starkare än jag är. Och att det är det som tar absolut mest kraft ifrån en. Och därför klipper jag ihop i soffan här, men du sitter rakryggad och jag är ganska chill med det här. Ja, men det är också för att så här, alltså jag har jobbat så hårt med att omdefiniera styrka. Vad betyder det? Nej, men alltså just precis det här du sa. Att så här, ja, men jag uppfattade dig som en som klarar allt. Jag gjorde ju det. Men det var ju också för att det var så otroligt viktigt då. Att klara allt. Alltså att jag hade lärt mig att man byter ihop. Har man lovat om någonting så lämnar man det. Har man satt ett mål så öppnar man det. Det finns inga alternativ. Nej. Liksom. Alltså, har du tackat ja till ett turnaround-jobb? Som är typ ett fucking kamikaze-uppdrag. Just do it! Kosta vad kosta vill. Och där har jag ju liksom omdefinierat styrka från att här alltid prestera. Till att så här, alltid prioritera rätt. Så att prestation till... Alltså få respekt för prestation eller få respekt för prioriteringar. Jag kopierade din lista där. Som du berättade om. Att jag min prioritet. Inte riktigt samma ordning, men... Och då kan det ju vara så här... jag har dragit mig ur ett uppdrag till exempel. Och det hade jag inte gjort för några år sedan. Alltså det var liksom ett mer omfattande affärsutvecklingsuppdrag. För att så här, alltså jag hade gjort vad som helst för att göra klart. Men nu såg jag så här, det här kommer kosta mycket för mig personligen. På olika plan. Eller det kommer kosta för mycket om jag ska liksom lyckas på det sätt som jag tycker är lyckas. Och då drar jag mig istället. Jag kommer inte få tillräckligt mycket tillbaka för det här. Och då är det styrka då? Ja. Ja, det är det ju faktiskt. För jag har prioriterat min tid och värdet. Satt värde på mig själv. Men förut hade jag ju identifierat styrka som att göra klart kostar vad det kostar vill. Det menar jag med att omdefiniera vad styrka är, att så här, alltså inte leverera bäst utan prioritera bäst för mig liksom. Och de jag bryr mig om. Och det var helt annorlunda tidigare i livet. Ja. Alltså jag prioriterade jobb högst hela tiden. Alltså. Alltså de som märker störst skillnad tror jag är mina syskon kanske. Är du mer med dem nu än vad du var förut? Ja, mycket mer. Och emotionellt närvarande och men sen närvarande i vardagen, som man säger, om någon behöver hjälp med något praktiskt eller behöver prata om någonting just då eller så här. Så när jag jobbade som jag gjorde förut, då kunde man ju så här
jag bjöd alla mina syskon till resa till Berlin så här, mitt första år som VD liksom. Man kunde göra sådana punktinsatser, men man kunde inte vara där specifikt den dagen som någon behövde flytta eller någon hade gjort slut och behövde gråta en hel helg eller alltså så här. Förstår du skillnaden? Ja. Ja, verkligen. Och det där är ju intressant hur man väljer att, alltså, jag tror att när vi hade det samtalet där på julen där någonstans så började jag tänka igenom mina egna prioriteringar och så här sundheten i dem. Kommer jag ha haft en middag ett år innan tillsammans med min familj och de som var i Stockholm och vi pratade om det där just det. Då hade jag liksom ganska så bra beläggningar och sånt där liksom. Kändes lugnt och bara, nu har ni, nu är allting löst, allting är bra, nu ska vi bara hänga med. Och sen så 3 månader senare så var jag tillbaka i jobbknarkandet liksom. Mm. Och då träffades jag inte alls någonting. Nej. Och det är ju det där, alltså att man, jag inser ju inte vad som händer förrän jag inser att jag är där. Okej, nu är jag den där personen igen. Mm. Och att vara den är så väldigt enkelt, därför att jag har gjort det så väldigt länge. Ja, och man får så här, alltså det är väldigt kortsiktiga kickar också. Alltså det är väldigt, liksom, ofta väldigt konkret feedback. Liksom. Mm. Man levererar. Och bra. Man känner sig liksom, medan det här andra liksom att så här upprätthålla fina relationer eller så här, det är inte lika. Nej, verkligen inte. Ofta ganska så alltså i synnerhet jag som har liksom kastat många relationer i soptunnan som då. När man ska försöka komma tillbaka till det där. Det är ju ganska så otacksamt liksom. Att ge sig in i den för man är så jävla dålig på det. Att upprätthålla och så, den typen av relationer. Så att, då landar man i att eller jag landar i att jag går tillbaka till där jag är mest van i igen. Och jobbar igen. Ja, det är ju trygghet. Ja. Och det har ju i perioder varit jättejobbigt för mig att så här, min största trygghet var ju just så här, min leveranssäkerhet, min men alltså så många, det är lätt att alltid må bra på jobbet typ. Mm. Alltså det är så här, man har en tydlig roll, man har ett tydligt mål, det är liksom man är behövd, man kan saker och saker. Alltså den otroliga tryggheten som det innebär, som man släpper när man använder sig upp sig och sen väljer att tacka nej till anställningar eller fasta sammanhang liksom. Det har ju varit en väldigt sån här avgiftningsperiod. Hur lång tid tar den? Det är nog inte alls individuellt. Har du en 7-stegsplan? Tar 34,5 timmar i veckan. Nej. Jag tror inte att det går att jämföra just eftersom jag också var borta från Stockholm så länge. Mm. Så var det säkert en super hjälp. Mm. Jag hade en karantän upplevelse i Japan. Var det inte så? Du menar när de trodde att det är ebola? Shit alltså. Ja, det var dramatiskt. Mm. Och ambulans direkt från flygplanet till japansk sjukhus. Mm. Ja, nej men Stockholm är ju väldigt trångt. Mm. Alltså det är väldigt mycket svårare att skapa sig den där mentala friheten från andra när man är i Stockholm. Mm. Eller när man umgås med viss typ av människor. Liksom. Yes. Så där är det ju säkert en stor hjälp, tror jag.
Och sen så, just sen så hade jag ju också lovat mig själv, för att jag känner mig själv så väl, för att jag vet att jag var så sån junkie på prestation, att tacka nej till alla jobb det första året. Mm. Lyckades nästan, eller? Nej, jag lyckades. Jag har ju fortfarande tackat nej till något jobb. Ja, en anställning. Ja, men alltså så här, när man har varit vd så kommer det ju andra vd-bjudanden och sådär. Och det är ju så lätt att liksom... Man är ju bara människa, man blir smickrad. Ja, precis. Det är väl fullt naturligt. Finns det något jobb som du inte skulle kunna tacka nej till? Ja, vi gör det säkert. Det gör det säkert. Men det är inget sånt där som du har? Som jag vet. Ja. Nej. Typ om Google X hade kommit och sagt så, hej, vi vill att du ska... Nej. Nej, jag vet inte vad det skulle vara, men alltså, det finns säkert. Och liksom så här, och det här löftet behöver inte heller vara för evigt liksom. Men för att göra upp med prestationsångesten och prestationsberoendet, så har jag absolut behövt minst så här långt. Men det är samma sak, alltså prestationsberoende och att vara medgörlig hela tiden, är det samma sak? Eller går det att skilja på? Medgörlig? Ja, alltså så här, en pleaser? Ja, precis. Är det samma? Pratar om dig själv? Ja, alltså, det är det jag kan utgå ifrån. Mm. Är det någonting som är... kan man vara prestationsmänniska utan att ha den här, ifall kunden ringer i sista stund och gör en liten korrigering, att man säger nej, det är inte det som vi kommer överens om? Ja, det skulle nog ändå särskilja dem, för att det kan ju också vara en så här, ja, men till exempel att man har vd och man har yttersta ansvaret för att allt ska gå ihop, för att folk inte ska jobba för mycket, för att alltså, man har ansvar för andra än sig själv. Mm. Då blev i alla fall jag mycket, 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 mycket tuffare. Men jag hade ju fortfarande en grav prestations... Ja, valt ett ord. Prestationsåren. Men då var det ju liksom uppe på så här, att uppnå de målen som jag liksom hade lovat inför mig själv. Mm. Alltså att göra den här turnarounden på så här lång tid och sånt där. Ja, nej, men så det är nog det kan nog vara lite olika, men för dig kanske det ter sig så. Mm. Jo, det är absolut. Det ska liksom lösas bara. Ja. Mm. Och det blir inte alltid bäst kvalitet då. Mm. Men då handlar det väl mycket om att så här, då kanske du ska ha ett filter som är den som förhandlar eller som sätter ramar. Bossen sitter där. Ja, använder du henne som filter? Ja. Låt, jag är inte helt insatt i ett samtal. Nej. Uff. Jag känner mig drained i skallen. Kanske är det lite konstigt. Va? Nej, men jag... Men är det, behövs det något mer för att det ska gå upp lite ihop? Nej, det tror jag. Det är gott.